Hej på er alla där hemma och välkomna till Sommartorget i Oskarshamn. Jag sitter här med dagens live act som snart ska spela, Lisa Lystam Family Band. Välkomna! Tack så mycket. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Jättekul. Ja. Alltså, i Oskarshamn. I Oskarshamn. Ja, ja nej, men för typ alla band så har ju våran vår varit jättelugn och jättespeciell. Mm. Så att få komma till Oskarshamn och få spela på det här viset är ju bara lyxigt. Det känns jättebra. Mm. Vad vet ni? Har ni någon koppling till Oskarshamn och vad vet ni om staden? Fredrik, du har koppling till Oskarshamn. Ja, jag har ändå varit här en del. Min farmor och farfar är ju härifrån och jag har en faster här och min pappa är ju härifrån. Vill du hälsa eller? Ja, du, jag vill hälsa. Jag vill ta och hälsa till faster Anneli ute i Baggetopp. Det vill jag göra. Ja, trevligt, trevligt. Ja, men vad kul. Vad vet ni, då vet ju du vilken fantastisk kulturstad Oskarshamn är. Ja, det vet. Berätta, vad vet ni om, nej, men, om musiklivet här? Bara det att komma hit. Dels att vi har ju som sagt blivit av med nästan alla spelningar. Mm. Och då att få mejl om att vi ändå får komma till Oskarshamn och göra den här spelningen fast corona-anpassat då. Exakt. Så att publiken kan se den i efterhand. Mm. Det stack ju ut, för den möjligheten har vi ju knappt fått. Vi gjorde ett sånt gig i Stockholm också. Mm. Och det är ju bara det att kunna komma hit och göra gigget ändå. Mm. Är ju guld värt för oss. Mm. Alltså vi har ju förlorat jättemycket inkomst såklart och vi saknar ju att spela. Mm. Så att det sticker ju ut att komma till Oskarshamn där man fortfarande liksom väljer att köra stenhårt och satsa på kulturen. Yeah. Mm. Och se till att ja, men både tekniker, musiker, alla vi som jobbar framför och bakom kameran behöver jobb. Exakt. Så det är ju fantastiskt. Mm. Fantastiskt att det finns eldsjälar som driver på det. Ja, vad kul. Det ska bli jätteroligt att höra er. Ni ska få rigga upp på scenen och så ses vi alldeles strax igen. Tack så mycket. Hej allesammans och välkomna tillbaka till Sommartorget i Oskarshamn. Här på Kulturhuset svänger det, kan jag lova, och det blir tung blues i dagens program. Bandet här bakom mig har prisats av såväl publik som kritiker för sin förmåga att tänja på bluesens gränser och ge den nytt liv. Välkomna Lisa Lystam Family Band! I can't hold you. I can't hold you.
Lisa Lystam Family Band. Och det är så himla kul att få vara i Oskarshamn. Som säkert alla band den här våren så har vi förlorat väldigt mycket gig runt om i Sverige. Så därför känns det extra kul att det här ändå blev av. För vi skulle ju spela live i Oskarshamn för en publik. Nu blir det inte så, det blir så här istället. Men det känns jättekul. Vi är ett blues, rock, roots band som har spelat tillsammans i ungefär 8 år. Eller hur? Då säger jag rätt. Och vi är jätteglada för att vi har haft möjligheten att få spela så mycket som vi har gjort. Vi har turnerat mycket här i Sverige, också utomlands. Och vi älskar att vara ute på vägarna helt enkelt. Och vi har en låt om det. Eller hur? Ja. Det har vi. Och den ska vi fortsätta med. Och den heter I Get By. You teach me and I teach you. I met the evil ones, I met the good ones too. And a bunch of people still stuck with me. I'm a sinner and a beginner. So the Botox is working, you see. Hey, yeah, yeah, yeah. I'm a girl and a woman, and sometimes Baba helps with bells. When my mind's taking over, when I'm losing my lover, I will return to the house on the hill. Don't let no one take credit for my ability and action. If I need to shout, I can shout. I'm a winner and a beginner. I feel powerful, but still I have doubts. Some mistake.
I Get By ifrån våran andra skiva. Vi har släppt 3 skivor totalt och nu ska vi fortsätta med en låt ifrån våran senaste skiva. Jag ska bara dricka lite vatten och hämta rätt munspel. Och om man är intresserad av att lyssna på våra skivor så finns de på Spotify. Bara söka på Lisa Lystam Family Band. Så finns de där. Och jag höll på att säga en stor applåd till Lisa Lystam, men det kan ni göra ändå. Hon som sjunger och spelar munspel så fantastiskt där hemma i tv-rutorna, höll på att säga. Det sa jag också. We'll be right back.
Still it feels so good. I lived a life and it's made. Still it feels so good. I lived a life and it's made. Yeah, yeah, yeah. I wonder why. Wonder why your glory had no shame. Wonder why your glory had no shame.
Matte Gustafsson på gitarr. Glory. Ja. Vad ska man säga? Vi ska fortsätta. Vi har fler låtar. Vi ska köra en låt också från våran nya skiva. Och den här låten släppte vi som singel faktiskt. Vi åkte till Notodden i Norge. Där en av Europas största bluesfestival, kanske den största finns, som vi har spelat på. De har också en fantastisk studio där. Så vi åkte dit och gjorde en live-version av den här låten och släppte som video. Sen så släppte vi den som singel. Och den heter Get Out of Bed. Får man en ton först?
Get out of bed. Okej. Som jag sa förut, vi har släppt 3 skivor. Och när vi börjar spela tillsammans, då spelar vi väldigt mycket klassisk bluesmusik, om man kan säga så. Vi... Ja, men gör det. Börjar du, Fredrik. Typiska blueslåtar. Och nu har vi ju försökt blanda in lite andra genrer också. Men några av de här tunga låtarna hänger kvar med oss. Och den här låten är en sån låt. Den heter Big Town Murder. Fredrik Karlsson här på gitarr. Nu är det ju en låt som vi sjunger tillsammans. Ja, precis. Precis. Det stämmer. Du får ju gärna prata lite om du vill och berätta om den här låten. Ska jag berätta hela historien? Nej, det behöver du inte göra. Nej, men kort och gott, va. Det var så här, jag skulle gå på min första Tinder-date. Jag var 25 år gammal. Och hon hade inte höga förhoppningar om det. Och då skrev jag låten till henne. Och den går ungefär så här. Tack för ordet.
Congratulations. Tack för ordet. Fint, Fredrik. Tack. Fint sjunget. Fint spelat. Tack. Carl också. Patrik med. Matte med. Tack. Det är kul. Det är trevligt det här. Ja, lite varmt. Lite tyst efter låtarna, men vi vet ju att ni är där ändå. Okej, nu ska jag bara andas lite. Vi ska fortsätta med en låt. Det här är inte våran låt. Det här är en cover. En cover som vi tycker väldigt mycket om. En John Lennon-låt faktiskt. En mysig sådan. Ska jag säga vad den heter eller ska jag bara köra? Vi kör bara. Vänta. Began to lose control. I began to lose control. Yeah.
Jealous guy, jealous girl. Blir du för mig. Hörni, nu så börjar lida mot sitt slut alldeles snart. Vi ska köra en till blues som är en traddelåt i princip. Den är säkert 100 år gammal den här. Den har tolkats av väldigt många artister. Och nu tolkar vi den. In my time of dying. Well, so what can I-
to moan. All I want for you to do is take my body home. Well, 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 so I can die easy. Well, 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 so I can die easy. Well, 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 so I can die easy. Now Jesus gonna make a man. Jesus gonna make a man. Jesus gonna make a man. Allihopa. Ja, jag bara ryser, herregud. Vilken konsert! Tusen tack för att ni ville komma till Sommartorget. Gillade ni det här där hemma, då kan ni faktiskt bara kolla på det här klippet hur många gånger som helst. Det är ju det som är positivt med att det filmas så här. Så tusen tack för att ni har varit med oss. Och vi är tillbaka nästa torsdag med Kjell Gustafssons Rhythm and Blues Orchestra. Det får ni inte missa. Kan ni inte köra en till? Jo, det gör vi. Ja, tack för oss. Vi ses. Och tack igen för att vi har fått komma hit. Så himla kul. Tack Molly, tack alla Peter. Vi ses. Snart får vi förhoppningsvis åka ut på vägarna igen. And my needs, yeah. I got my image, I do need priority, and it is you, it's gotta be. I got a restless heart, 'cause I'm a restless wannabe, yeah. I give you anything that's far from my beliefs, and it is true, it's gotta be. Just in my knees, yeah. Rock up my image, I do the priority, and it is you, it's gotta be. I gotta push it home, so I'm a restless wannabe. Give you everything that's far from my beliefs, and it is true, it's gotta be, yeah.
Gustafsson. På trummor Patrik Thelin. På bas Carl Ivert. På gitarr Fredrik Karlsson. Och på sång och munspel Lisa Lystam. Hey, can be mean and so unfair. For you to care, yeah.